Hej, hej. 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 Vad lågt det var. Det blir lågt. Jaha, välkomna hit till den här presskonferensen som Morgan Johansson och jag har ansvar för här. Och det vi tycker är viktigt med anledning av den situation som nu råder, så tycker vi att statsministern måste visa ett tydligt ledarskap för Sverige och för alla svenska medborgare, oavsett bakgrund, och stå upp för Sveriges grundlagar, stå upp för alla former av, mot alla former av rasism, inklusive islamofobi. Vi tycker också att han måste ta ansvar för svenska folkets säkerhet i Sverige och även utomlands. Och vi anser att han måste ta kontroll över hela sitt regeringsunderlag och ta bort dem som aktivt gör Sverige farligare och underminerar NATO-processen. Vi lever nu egentligen i den allvarligaste tiden sedan andra världskriget. Vi har ett krig i Ukraina. Vi har länge haft spänningsfält i våra närområden. Vi följer noga det som sker efter finska gränsen med hybridaktiviteter från rysk sida. Samtidigt så är Sveriges NATO-medlemskap ännu icke utklarat, utan vi befinner oss i ett väntläge. Vi har haft en historia kring detta som har handlat om koranbränningar, olika aktiviteter som har försvårat den här NATO-processen. Vi har haft ledande företrädare i riksdagen och för Sverigedemokraterna som har uttalat sig i sådana ordalag så att det har gett internationell genomslagskraft och bidragit till försvårande av NATO-processen. Jag tänker ju då på justitieutskottets ordförande Richard Jomshof som uppmanade till att man kunde ju tänka sig 100 koranbränningar om det var så att man protesterade mot det här. Nu hade vi det här SD-mötet i helgen där man då går ytterligare ett steg där man i grova ordalag uppmanar till att vi bör vara beredda att riva moskéer i vårt land. Även det här har uppmärksammats internationellt och skrivits om internationell media och även i turkisk media. Det här förstärker bara intrycket av den oreda som SD-ledningen ställer till med under korankrisen. Som sagt, språkbruket blir grövre och grövre och gränser förflyttas. Och vad går sig är den bortre gränsen för vad som är sig acceptabelt när det gäller att skapa polarisering i det svenska samhället och skapa olika typer av internationella problem för Sverige. Det här innebär i praktiken att man har skuldbelagt delar av den svenska befolkningen som har rötter i arabvärlden och muslimska länder. Det här skapar ett starkare spänningsfält i det svenska samhället och det är inte det som är vad vi önskar just nu. Det riskerar också att fortsatt försvåra NATO-processen. Tyvärr kan jag bara konstatera att de här agerarna gagnar i grunden ryska intressen. De vill splittra Europa. De vill splittra Europas länder. Och det här faller väl in i det ryska intresset. Både när det gäller splittringen och när det gäller NATO-processen. Det är alltså djupt anmärkningsvärt. Jag tycker att agerandet på något vis är som ur en rysk handbok för splittring och desinformation. Att gå den här typen av intressen till mötes tycker jag är mycket allvarligt. Vår partiledare Magdalena Andersson har krävt att man ska kasta ut SD från regeringskansliet. Jag tycker att det är ett mycket berättigat krav. Någonstans måste ju också statsministern ta en gräns för vad som är nog när det gäller att kunna säga i stort sett vad som helst, kunna kräva i stort sett vad som helst, kunna skapa polarisering i det svenska samhället och bidra till att försämra svensk säkerhet. Någonstans måste även han anse att det bör finnas en gräns. Är han i praktiken beredd att vidta några åtgärder utöver lite framtvingade ordval där han då försiktigtvis tar avstånd ifrån det hela? Varför har SD
fått ett sånt fritt spelrum för den ena omdömeslösheten efter den andra från Kristerssons sida. Det är ju slutligen han som är ansvarig för regeringsunderlaget. Det är han som är ansvarig för att se till att man manövrerar Sverige på ett sånt bra sätt som möjligt i den här svåra tiden. Hans ansvar kan man inte undgå, och det här måste han svara på. Hur långt ska det här få gå? Och när går gränsen för honom om vad som är rimligt och inte rimligt? Och på vilket sätt tänker han försvara religionsfrihet? Och på vilket sätt tänker han försöka hålla ihop Sverige? Och vilket ansvar tar han för Sverigebilden? Någonstans måste väl ändå nog vara nog. Så att med det så överlämnar jag till Morgan Johansson. Tack, och då vill jag bara börja med att påminna om vad som faktiskt har hänt bara under det här året på den här... på det här temat. Ibland så är det så lätt att glömma när saker och ting händer slag i slag, så att säga. Men börja med i våras när Säkerhetspolisen slog fast att Sverige har då gått från att vara ett legitimt mål för islamistisk terror till ett prioriterat mål för islamistisk terror. Det sa man i våras, Säkerhetspolisen. Sen hade vi en situation i somras då vi fick en av våra ambassader, den i Bagdad, nedbränd av en våldsam mobb. Sen hade vi ett beslut på sensommaren där Säkerhetspolisen ju höjde hotnivån från en 3 på en 5-gradig skala upp till en 4. Och sen hade vi ett terrordåd i oktober där 3 svenskar blev nedskjutna på öppen gata i Bryssel, varav 2 av dem dog. De attackerades av ett enda skäl, att de var svenskar. Och sen har vi då ovanpå alltihop detta, det som Peter var inne på, att vi rent säkerhetspolitiskt befinner oss i den allvarligaste situationen sedan andra världskriget. Understryker ju bara det här, det är ingen lek det här, den här situationen som vi är i nu. Det är inget spel, utan det är på allvar. Varje formulering som vi som politiker med olika funktioner fäller har betydelse. Och det är klart att talar man utifrån ett partiledarskap i ett stort parti som dessutom är en del av regeringsunderlaget, då får det betydelse, stor betydelse i omvärlden. Och det måste man vara klar över. Och den makten som man då har fått på det sättet, den ska man inte slarva med. För den innebär allra ytterst faktiskt att man kan sätta svenska liv i fara. Och det är precis det som Åkesson fortsätter att göra, gång efter gång efter gång. Det verkar emellertid så att Sverigedemokraterna verkar inte bry sig ett endaste dugg om detta. Tvärtom, man fortsätter som sagt att fälla yttrande efter yttrande som är ytterst, skulle jag säga, hotdrivande mot Sverige. Det är inget misstag det här på något sätt, för då hade det bara hänt en gång eller kanske 2 gånger, men detta händer gång efter gång efter gång. Så Sverigedemokraterna flyttar gränserna på det här sättet. Och gör man det i den säkerhetspolitiska miljö som vi är just nu, då får det faktiskt konsekvenser. Och som sagt, det finns massor av exempel. Peter nämnde Jomshofs idiotiska uttalanden om att man ska bränna 100 koraner till. Han har också sagt att islam är en vedervärdig religion. Det finns massor av andra uttalanden från ledande sverigedemokrater på precis samma tema. Men det har inte räckt tydligen, utan då såg vi då Jomshof i helgen där han tar ytterligare steg på precis samma tema. Säger att man borde väl kunna börja riva moskéer. Säger väl att muslimska symboler i stadsbilden ska väl inte få finnas. Halvmånar, kupoler. Och låtsas som att han inte förstår att det är bryter mot religionsfriheten. Det är klart att det gör det, men han låtsas att han inte fattar det. Helt häpnadsväckande. Och sen ovanpå det då vi såg häromdagen, att när centerledaren då kritiserar honom för det här, då får han höra att centerledaren ska man inte lyssna på, därför att han är väl egentligen inte svensk. Ett rent rasistiskt uttalande. Så här långt har det alltså gått nu att partiledare kan tala om en annan partiledare på det sättet. Det är faktiskt under all kritik, fullständigt ovärdigt den samtalsklimat som vi har haft i Sverige under decennier. Så kan man faktiskt inte bete sig. Så kan man inte uttrycka sig. Det är helt omdömeslöst. Jag vet att svenskar i utlandet nu är väldigt rädda för vad som kan hända.
det är klart att terrordådet i Bryssel gjorde sitt. Och nu kommer ytterligare, som sagt, uttalanden av den här karaktären. Jag vet att det finns många andra som också säger att ja, men inte bara säkerheten utan också våra ekonomiska intressen som är hotade på olika sätt och som gör sådana bedömningar. Jag vet att, och jag anser att jag är fullständigt säker på, att Sveriges rykte riskerar att bli skadat nu för väldigt lång tid framåt. Det här beteendet som vi då har sett är extremt hotdrivande. Mot Sverige, mot svenska folket, mot svenska intressen. Och då är det väl så att i ett land med en fungerande regering, med någon som helst styrka och integritet, där hade ju statsministern sagt ifrån på ett ordentligt och kraftfullt sätt mot detta. Inte bara i ord utan också markerat i handling vad man egentligen tycker om det här. Det är klart att statsministern skulle ha fördömt Åkessons uttalande i helgen i starka ordalag. Det är klart att statsministern skulle tagit initiativ till att bryta samarbete med Sverigedemokraterna. Det är klart att statsministern skulle tagit initiativ till att kasta ut de Sverigedemokrater som idag finns i regeringskansliet. Därför att så länge det här samarbetet fortsätter och så länge Sverigedemokraterna beter sig på det här sättet så är de att betrakta som betydande säkerhetsrisker exakt på det sättet faktiskt som vi socialdemokrater sa före valet att det skulle bli. Men det där gör man då inte. Utan istället så försöker man släta över och låtsas som att man bara kan gå vidare. Att det här är någonting som är någon slags normalt. När man i själva verket bara flyttar gränserna för vad man får lov att säga. För vad man kan säga och göra i den svenska offentligheten. Utan att få rejält med kritik. Det blir farligt på grund av Kristerssons svaga ledarskap. Och för varje dag som går så blir läget värre och värre. Och farligare och farligare. Så vår uppmaning till statsministern är helt enkelt. Visa nu ledarskap. Ta tag i det här. Bryt med Sverigedemokraterna. Om inte han klarar det. Om inte han klarar att hantera den här situationen. Då får han i så fall lämna över till någon som klarar hans uppgift bättre. Men för just nu tror jag det är så att de allra flesta svenskar faktiskt nog gör bedömningen att Ulf Kristersson sköter inte sitt jobb. Han klarar helt enkelt inte uppgiften att vara statsminister. Det är upp till honom nu att svara på hur han tänker hantera den här mycket allvarliga situationen som vi befinner oss i. Han måste visa var gränsen går. Han måste ta konsekvenserna av den här situationen som är skadlig både internt i Sverige men också utomlands. Så det här handlar om Sveriges säkerhet i grund och botten. Tack så mycket. Två frågor. Men då vill ni alltså att Kristersson avbryter samarbetet med Sverigedemokraterna och därmed också måste avgå som statsminister och regering? Ja, han måste ju bestämma sig för att det finns en gräns för allting. Och vi har ju sagt att vi anser att han ska slänga ut SD-tjänstemännen ur regeringskansliet. Och det rimliga är ju också att han avslutar samarbetet med ett parti som beter sig på det här sättet och har den här typen av inriktning som bidrar till att försämra säkerheten för Sverige och skapa polarisering i vårt land. Kommer ni då att stötta regeringen om de avbryter med Sverigedemokraterna? Det är så här att det är Kristerssons ansvar nu att agera i den här situationen. Vi bara säger det som är rimligt. Vad som sen händer, det återstår att se. Och hur kan Socialdemokraterna själva bidra till ett bättre samtalsklimat? Ja, vi bidrar ju på det sättet att vi ändå drar en gräns för vad som vi tycker är rimligt och är tydliga i det språket och vågar och orkar stå upp när det börjar liksom bli ett stort problem både säkerhetsmässigt och på andra sätt. Så att ytterst är det så att vi tar inte ifrån Kristersson ansvaret som statsminister. Däremot kräver vi att han på något sätt inser när rimligheten har gått över styr. Han måste ta ett ledarskap i det här. Och sen ifrån mot Sverigedemokraterna på ett sånt sätt så att man förstår att det är allvar. Men är Socialdemokraterna lite mer eller mer skyldiga till det hårda samtalsklimatet på sociala medier? Liksom? Det är inte så att vi säger har någon huvudroll på sociala medier. Utan vi är ju tydliga i vår oppositionspolitik. Och nu liksom säger vi som vi tycker och som det är i den här frågan att med helgens händelse så tycker vi att måttet definitivt är rågat för vad som är anständigt, rimligt och acceptabelt när det gäller den säkerhetspolitiska situationen. Men om man, och det är
Det är klart man kan vara hård i politiska debatter. Det är en sak. Men om en partiledare säger till en annan partiledare att dig kan vi inte lyssna på för du är egentligen inte svensk. Har man inte passerat alla anständigheters gränser då? Är det inte så? Och då måste ju någon reagera mot det faktiskt. Och om man på ett möte säger att ja, men vi måste städa ut alla de muslimska symbolerna från den svenska stadsbilden. Har man inte passerat alla gränser då? Och då måste man väl någon reagera. Så att man kan ju inte beskylla dem som nu, för det är det vi gör nu. Vi säger att nu har man passerat de här gränserna. Och då är det klart att då kan man beskylla oss för att höja så att säga, polariseringsnivån här. Men det blir ju ett helt bakvänt resonemang. Vi känner att vårt ansvar nu är att faktiskt säga stopp och belägg. Nu har ju Sverigedemokraterna gått alldeles för långt. Och ibland kan det vara så att man kanske inte riktigt allmänheten kan, eller det offentliga samtalet kan inte riktigt känna av det förrän eftersom det sker stegvis. Den här salamitekniken, sak efter sak efter sak. Och till slut så har man stöpt om det till något helt annat. Men det vi säger nu det är att nu får det faktiskt vara nog. Nu har man passerat alla gränser. Nu måste också Moderaterna agera. Statsministern agera. Och inte minst måste de andra partierna, Kristdemokraterna måste agera. Och Liberalerna måste ju agera. Är det detta som är Liberalernas roll i svensk politik nu för tiden? Att sitta och skydda ett parti som hotar religionsfriheten och som beter sig på det här sättet? Det tror jag inte det var många liberaler som önskade när de en gång gick med i det partiet. Alltså det är inte vi som har haft den här tillställningen i helgen. Och när det blir så pass högerextremt som det nu har blivit, så då måste man ju orka stå upp mot det där. Och sen får man inte bli för vek i ryggen. Och vi tycker att Kristersson är vek i ryggen. Och det är därför vi kräver att det ska ageras på något sätt här, så att det blir tydligt att han är beredd att göra något åt situationen, mer än att ha lite allmänna uttalanden. Peter Hultqvist, du säger här att det som tagit en rysk handbok för desinformation. Tror du att det är det som är fallet? Är det så att Jimmy också nu påverkar? Nej, det passar bra i ett sånt scenario. För vad ryska intressen är, det är att splittra länderna i det demokratiska väst. Och få så mycket av spänning och polarisering som det bara går. Därför att man vet att det försvagar. Så det spelar de i händerna. Däremot så säger jag inte att Åkesson har liksom varit i kontakt med rysk underrättelsetjänst. Det är inte det jag säger. Men han spelar dem i händerna. Och det blir ju praktiken när det sen kompletteras med att det här naturligtvis har effekter också i NATO-processen. Så blir ju det liksom som ur en rysk handbok på en lyckad operation. Så att i sin omdömeslöshet så spelar han alltså ryska intressen i händerna. Ja, Morgan Johansson, om Kristersson skulle bryta med Sverigedemokraterna som ni vill, kan Socialdemokraterna bli ett stödparti till regeringen då? Som sagt, vi är inte där. Vi har bara sagt, det vi säger nu det är att Ulf Kristersson sköter inte sitt jobb som statsminister. Hans uppgift är att försöka hålla samman Sverige. Det är att försöka minska polariseringen. Det är att försöka också förbättra säkerhetsläget. Och han måste ta ansvar för sitt regeringsunderlag. Vad som sen händer om han bryter med Sverigedemokraterna och den politiska utveckling som vi sen får där, det får vi naturligtvis ta ställning till då. Men vi kan ju i och för sig konstatera att det är ju vi som är det stora partiet i svensk politik, inte Moderaterna. Men det blir ju svårt för Kristersson kanske att släppa fram er som statsminister. Och det vore väl lättare för honom, om det nu är så här allvarligt som ni säger, att regera vidare men få stöd av er istället för Sverigedemokraterna, om det nu är i svenska intressens. Ja, men nu ska vi inte föra det här till liksom en nivå där vi kommer bort ifrån det som är dagens sakärende. Sakärendet är den att vi har haft liksom en helg som har varit oerhört upphetsande i många sammanhang och skapat polarisering och rädsla i stora befolkningsgrupper i Sverige och dessutom utgör ett internationellt problem. Då är det ändå så att statsministern, eftersom man har dem i sitt underlag, måste ta ställning till hur gör han för att rensa upp i den här byken och skaffa sig säga, någon annan position. Vi är ju inte beredda liksom att på något sätt säga att vare sig det ena eller andra en regeringsfråga. Den här bollen den ligger hos Kristersson och det är en situation som har uppkommit och som måste hanteras nu. Så att vad som sen händer det får man då återkomma i det läget. Nyval är ju också ett alternativ.
nyval är också ett alternativ vill jag bara gärna ställa en följdfråga på då i så fall. Och så vill jag också fråga hur nära är ni att väcka ett misstroende votum mot statsministern? Ja. Det finns många alternativ i ett senare skede, men jag menar nu det vi säger, det är det som gäller idag. Så att jag spekulerar inte om någon framtid här, utan jag bara säger att nu måste Kristersson rycka upp sig och visa att han är kvar för sin hatt. För det här duger inte att agera på det sättet som han gör, lite undfallande. När så är den ena grovheten efter den andra dominerar sig på den högerextrema kanten. Och han har dem som någon sorts hjälpreda i regeringsunderlaget. Men ska man förstå detta, för ni efterlyser konsekvenser. Men ska, ja, ska man då förstå det som att det inte är med mindre än att regeringen faller som ni skulle tycka att det är en tillräcklig konsekvens? Ja. Vi får väl se vad Kristersson gör. Vi ställer ett tydligt krav på honom att han måste rycka upp sig. Han måste göra det tydligt vad som är acceptabelt och inte acceptabelt. Och det måste finnas en konsekvens utav det som SD har agerat och gjort. Och varför har responsen från Kristersson hittills inte varit tillräcklig? Det är att han är för svag. Han orkar inte ta tag i frågorna. Han flyr ifrån dem. Alltså det är för vekt det som sker idag, därför att det här är ett allvar i ett större perspektiv som vi har redogjort här utifrån både säkerhetsläget och säga religionsfrihetsperspektivet. Och han låter dem hållas också hela tiden. Vi la ett förslag. När Richard Jomshof hade varit ute i somras och förvärrat situationen ännu mer, då föreslog vi att Jomshof skulle skiljas som ordförande i justitieutskott, som ordförande där. Nej, där backade man ju upp honom ju. Och Björn Söder som ju har fällt det ena uttalandet efter det andra, han får fortsätta att företräda Sverige som ordförande i OSSE-delegationen. Bara en sån sak. Så att det finns, och sen är det fortfarande så att regeringskansliet är ju fullt av Sverigedemokrater. De dominerar ju regeringsarbetet där. Och då är det bara så att man kan inte både ha kakan och äta den samtidigt. Det funkar liksom inte. Har man Sverigedemokrater som partiledarnivå dessutom, som beter sig på det här sättet, flyttar gränserna efterhand så att det blir farligt för svenskar, både i Sverige och utlandet, då är statsministerns ansvar att faktiskt ta ansvar för det. Och det gör han inte överhuvudtaget. Han tror att han ska kunna glida undan det. Men det kommer han inte kunna göra den här gången. Sen är vi, socialdemokratin, vi ska inte gå händelserna i förväg, men naturligtvis är det så att vi är ju alltid beredda att ta ansvar för Sverige. Det har vi alltid varit. Det liksom ligger en del i vår tradition. Problemet är just nu att vi har en statsminister som inte tar ansvar för Sverige, utan som låter den här hotbilden bara förvärras dag efter dag. För varje gång Åkesson öppnar munnen så förvärras hotbilden mot Sverige, svenska folket och svenska intressen. Och det är det som statsministern ska hantera. Ni ställer krav på statsministern här, men ni verkar inte vilja sträcka er så långt som ni kräver att han ska avgå. I vilket läge skulle ni vara beredda att sträcka er så långt? Nej, alltså det vi säger nu, det är det budskap vi har idag. Alltså nu är bollen hos han måste ge ett besked om vad han avser att göra som är något mer i substans än bara allmänna uttalanden som i praktiken SD struntar i och som inte har något värde egentligen. Alltså någonstans måste han ta en politisk konsekvens utav den här utvecklingen. Och det är den boll som han har att ta ställning till nu, hur han ska agera. Och sen får väl vi då ta ställning till utifrån vad som händer sen. Men det är som Morgan Johansson säger, vi har alltid varit beredda att ta ansvar för Sverige.